fan vilken dryg jävel. Eller? Jo. Ja, nej, du har koll på... Ja, nu. Jag tänkte, vad fan. Den är tung nu, alltså den kommer att ner. Ja. Och det är bara. Var ska du ha den här nu? Så du ser. Sätt den här på bänken. Jag tror vi gör det. Vad är det där då? 25 kilo? Lätt. En halv tjock. Nu har vi tagit oss lite längre bak här. I chassibyggnationen. Eller längre bak på bilen. Vad gör vi nu? Nu funderar vi. Funderar? Ja. Kört upp till axeln så det blir rätt genomslagsgummen på stötdämpare så inte ta i räck och grejer. Det har du gjort förut. Precis. Försöker tänka på allt sånt. Och sen sätter vi kränghämmaren där bilen ska vara som starkast. precis. Den har alltid rört sig lite bakramen. Flexa lite. Ja. Vi har ju stötdämparloggning. Då ser man i starten så är den 0,7 tums ner. Jämnt. Precis. Och vi hade en annan kränghämmare förut, en aluminiumaxel 50 mm. Så då trodde jag att det var den som flexade. Ja. 0,7. Men då gjorde vi en bauta i stål. Och den här böjer sig fan inte. Nej. Nej, men det var precis samma, 0,7 tum. Och den här var ju solid förut. Nu har vi Ja, det var solid. Nu har jag hårdborrat för att vi ska åka till det. Då ska det vara lightweight. Ja. Men ändå starkt. Ja. Så vi har ju kapat bort allt det här. Det är det som har suttit bak på bilen förut. Så det har varit lite påbyggt och lite tillbyggt och lite ombyggt. Så nu... Det har vi byggt om för att skärmarna satt monterade här förut. Precis. Och det gillar jag inte för då lyfter han i arslet när man drog skärmarna. Och skärmarna släpade i backen. Så det gick sönder hela tiden. Så då byggde vi på det här ner och så var det bara kaka på kaka. Och det är 10 kilo för mycket rör just nu. Så nu... För det har ju också varit, vi har ju inte haft riktigt den här dubbelramskonstruktionen förut, utan vi har haft rören där nerifrån som har gått upp ungefär till krängaren, Här. framför krängaren. Upp där i mitten Precis. har det gått. Nu kommer det bli rör hela vägen därifrån och dit. Så vi kommer ju få Och- som ett och- fackverk Det här. blir fackverk här. Ja. Så att den kommer vara superstark precis vid krängan. Och det är det vi vill. det är ju det som är på en dragracingbil. Man tänker att stötdämpare, att det är på en gatbil är det ju stötdämparinfästning och sånt som är viktigt. Men på den här så är det krängaren som Ja. påfrestningen blir. Stryker. Ja. Så ja, nu håller vi på att fundera hur vi ska konstruera allting här bak och bygga det så lätt men så starkt som möjligt. Vi fortsätter när man Något ska slipa. Så där, nu har vi fått hit lite mera rör. Kom en bit här bak på bilen. Ja. Och nu som ni ser så är det trianglar precis överallt. Det är det här som gör att det blir starkt. Ja, så att det blir 3. Fyrkant är inte starkt. Men trekant, det är jävligt starkt. Så ja, den här rackaren. Nu kan man hålla liten så de får se ungefär var krängaren kommer att hamna. Den kommer att sitta här. Vart den bak och fram den. Ja. Det är så nära där som möjligt. I hörnet där Jag ja. hör det där. Och sen kommer vi att möta med ett kryss därifrån och upp dit i hörnet. Så att det går liksom här. Tick, tick. Bara för att det ska hålla emot på det här röret. Och det sitter ju på insidan och det gör det ju av den anledningen att ingenting får komma utanför här. För de här bilarna är så jävla smala i karossen så däcken sitter så långt in och då tar det i däcken annars. Så armarna, ingenting får sticka utanför. Så det ser man ju att vi har gjort om nu. Den är ju längre ut där uppe så att säga, sen blir den smalare här bak.
Och det är för att det inte ska ta i. Och nu har du varit duktig och hållit på Nordsjö här. Det här röret finns det väl 3 av i alla fall? Ja, 2. Nej, det är fan inte lätt. Nej. Det blir för kort gärna. Inte när det ska vara liksom Nordsjö mot flera. Det är ganska enkelt att göra ett mellan 2 rör bara, men Ja, när det ska möta på flera så... då kan man bli förbannad. Ja. Sen ska vi fortsätta med rör där uppifrån. Så blir det som en dubbelram här bak då. Ja, det kommer gå någonting som går så här. Precis. Exakt. Börjas ner där. Här är karossfästet. Ja, Så att vi ska komma så nära som möjligt där och sen göra några plåtar som styr in. för det där rör är ju det gamla... Nu sitter den där upp och ner, men där som karossen har krokat i då. Så, och det som är längst bak, det blir ju skärminfästningen då. Så karossen slutar ju typ, ja, här. Ja, den slutar här. Så sticker det här utanför. Och det är det där. Som kommer att bli här bak istället då. Ja, det blir jävligt spännande att se i loggen om det... På datorn, ja. Se om den håller sig eller om den vrider sig fortfarande. Ja, normalt är 0,2 tum. Att det vrider sig 0,2. Ja. Skillnad mellan sidorna. Men vi hade 0,7. Ja. Så jag har ju data från alla snabbaste bilar typ i USA. Så då ser man att det är 0,2 på dem. Det är ändå 15 milli. Typ. 0,7 tum. Ja, det är mycket det. Ja. Ja, men 0,2 är bara 5 mm. Ja, precis. Så den vrider sig. Så det... Hela idén med det här är att den ska vara stummare. För då är det enklare att få bilen att göra likadant varje gång. Ja. Ja, och här bak ska vi ha plats med släcksystem och vevhusbehållare. Precis. De här ska gå till vevhusbehållare. Ja, de här fimpar vi ju bara av nu. Så de här... Förut gick det... Satt ju dubbellåda här så att säga. Så då gick det där hela vägen upp. Men nu kommer de här bara att vika in. Så att vi får på slanganslutningar där. Ja. Och sen har jag hittat ett släcksystem som är 10 kilo lättare. Så jag hoppas att vi kan få någon bra deal på det. För 10 kilo, det är mycket man åker till det. Ja, speciellt så här långt bak på bilen. Det... Ja. Så är det. Så nu är det bara att steka ihop allt det här då. Och insuget, vi har provat med huven idag och insuget Ja, just fick det. plats. Men det har ju att göra med att den har kommit bak. Ja, det ser ju verkligen inte ut att det fick plats, men det var fan så här mycket. Nästa vinter kan vi tänka huvudet. Ja. Ja. Ja, om det inte är någon som tittar på det här som är sugen på att sponsra med en kolfiberhuva. Ja, då kan vi fixa en ny huvud. Ja, så det får ni gärna höra av er om det är någon som har lite för mycket i bakfickan. Det känns inte prio nu. För den ska gärna få vara i kolfiber för viktens skull också. Ja. Den är den är jävligt tung. tung. Den är på lappad och fixad och donad och ombyggt skåp 2 gånger. Om det är någon som vill ha hela karossen så kan de få den. Om jag får en kolfiberkaross, Ja, då kan de få hela karossen. precis. Ja, vi kan göra ett byte. Inga problem. Exakt. För då är det 30 kilo till. Ja. Yes, nu har vi fått hit lite mera kryss och grejer här bak och förstärkningar. Jag vet inte om jag snackade om det förut, men det tror jag i alla fall att trianglar är det du vill ha för att det ska bli starkt. En fyrkant, så den kan liksom vika i kull, men en triangel, den kan aldrig ändra sig. Eller ja, det är klart att den kan, men det blir extremt mycket starkare. Så nu har vi gjort som ett fackverk här då, hela vägen bak.
här så kommer stötdämparen, jag har ritat upp ett fäste så den kommer att hamna här precis rakt under. Så därför satt vi ett extra rör där då för att styva upp den ännu lite till. Men som jag sa tidigare så är det inte stötdämparen på en sån här bil som är största påfrestningen, utan det är själva krängaren. Så det är därför det är mycket grövre rör där än vad det är bakåt här sen då. Men sen om du kommer här bak och kollar lite så har vi fått i lite kryss och grejer. Och det är egentligen för här kommer fästet till bromsskärmarna att sitta. Det blir som skurna plåtar här då, så öglorna till de, nu har vi bromsskärmarna här, men till de reperna som sitter bak på här. Och säg att du får sladd med bilen i typ 350 blås då, så att den kastar upp på sidan. Om du rycker skärmarna då, så då kommer ju liksom kraften och vilja dra bilen rak igen. Och det är därför vi gör ganska mycket kryss här då, så att den är stark i sidled också, inte bara rakt bakåt. Det ska ju dra rakt bakåt, men om det vinglar till uppe vid mål så vill man gärna att du inte kränger så att hela bakdelen på chassi vrider sig eller blir krokigt. Så helsvetsa lite till här nu. Sen är det egentligen att skära ut fästen till det här. Och det här röret sitter fastplastat ett rör i karossen på Chevellen. Och det är det här röret. Så jag ska rita upp plåtar här nu då, som blir som klykor som går runt det här. Lite mera welding så är vi snart i mål med det här bygget. Sen ska det göras lite fästen för släcksystem, vävhusburk, massa små grejer. Hjulhusen också, det blir något rör ut här som håller i de här kolfibertunnorna då. Och det är väl ungefär så långt vi har kommit nu. Så, nu har vi fått lite skurna grejer från Lundström då, eller RO Konstruktion heter det väl, i Krylbo här då. Robert Lundström. Och det är fästena till chass, eller till karossen då, som jag pratade om tidigare, de här klykorna. De kommer hamna så här då. Bam. Så blir det att man liksom skjuter ner karossen då, så den ligger i där då. Då kan den inte rackla någonting upp och ner heller. Den sitter även fast i bromsskärmsfästena också här mot karossen, så att den kommer ingen vart sen. Så det blir 2 såna här plåtar på varsin sida då, ungefär. Någonting sånt här. Och sen kommer det bli en liten rörstump i där då, som en förstärkning bara, som håller ihop de här två. Och sen har jag även fått lite små bitar. Och det här är ju, den ska svetsas fast som en liten distans. Men det här är själva stötdämparfäste som kommer att hamna där. Boom. Och då blir det på så vis att det kommer boxas in med de här små bitarna. Så det kommer att sitta en sån här bit där och en sån bit där då, som lite förstärkning. Så bara vi fått dit de där här bak, så sen kan vi faktiskt ta bort hela den ställningen och lyfta på karossen och se hur det blir med tankar och släcksystem och allt annat här då. Och om
karossen fortfarande passar i dusfästena och linjerar med det här. Det blir också spännande. Så ja, det går framåt. Nu har jag svetsat ihop med stötdämparfästena med den lilla distansen på insidan för att få lite mer av frigång då. Så där ser de ut. Lite lättningshål också, lightweight, mycket viktigt. Så även kört med brotsche för att få passformen i hålet så nära halvtum som möjligt. Så att det är stumt och fint. Men de kommer ju att hamna sådär då. Är planen. Ungefär där någonstans. Men vi lär väl sätta upp, hänga upp bakaxeln igen och kolla exakt. Men vi har ritat streck här där det ska vara. Så att det är rakt under där någonstans. Jag var med att det gör någonting också. Kan vara bra. Vad gör vi nu då? Nu lyfter vi på den här. På polon. Nu lyfter vi på den på polon. Det där klarar ni galante. Otroligt lätta. Det är starka Adolf längst bak där så det... Ja, det är bra. Det blir inget tungt på polon. Inga jävla scrape nu. Akta nacken, pappskalle! Ja, precis. Nej, nu. Då har du brugg. Ska vi... Ja, lyfter då. Vad är tanken? Vi måste lyfta fram. Ja. Ja, vadå? Går det... Ring om du lyfter lite till. Den. Så då. Det blir bra. Det blir nog bra det. Ja. Där. Ja, nu ska du telefonera det där. Okej. Nej, det är rätt. Nu är det raka armar igen. Det här flyger på. Man måste ta vägen sen. Men det är så klart. Här var genom längden. Väger som en halvton. Men det väger Nu lär ni sikta in det där. Jaha, Det är i skärmarna här. Skärmfästena är kaputt. Ta-da! Så! Kaching! Hur jävla lätt som helst. Passing. Ja, men det här också, ja. Just det. Det här tänkte vi inte ens på. Jo. Det gick ju fritt. Ja, Och inte ens nästan se om. specialkopplingar där vet du. Det är halva. Det blir Fannikar nu. Det lyfter upp allting. Ja. Går inte att mecka utan. Kanon. Full är kvar. Bra med plats. Ja, det var som tänkt. Ja. Det var mycket med plats nu uppe i det här. Ni byggde inte upp ännu mer förut. Det känns som en helt ny bil. Ja, halva i alla fall. Halva ny bil. Det känns som en halvt ny bil. Halvt ny bil. Motorn på filten, resten. Fram och bak är ju nytt. Det är bara där du... Bakre fästen. Bakre fäste det. Jag har måttat. Ni har ju haft Passar. slut på det. Vad är de då? Jag vet inte. Passar den här också? Ja, de ser ut att sitta på rätt. Där då. Överallt. Tur. Tor. Här blir det dock lite djungel. Får vi nog kapa. Jag trodde det skulle vara värre. Jo, jag trodde inte att det skulle gå dit. Jag hade glömt bort det där. Ja. Så det var ju bättre än förväntat. Vi får bara migga på den jävla böjen. Men det... Mika. Nu börjar det här se ut som en bil igen. Ja. Karossen passar. Bra. Hade vi tur. Hade vi tur, ja. Vad är liksom nästa steg här nu då? Få tätt med hjulhus. De här får vi... Det saknas lite nu när vi har byggt om ramen så
Saknas det lite här uppe. Där. De här passar här, men vi måste få tätt här. Ja, precis. Och så gör en plåt där. Och få upp mot rutan så det inte blir massa rök. Nej, exakt. Nästa temperi. Käng hemma sitter på plats. Ja, Wishbone lär vi tillverka. just det. Fästen till Det blir under. här satt till dem förut. I Ja. de här. Ja. Och det ska ju gå dit då. Det är som en triangel som håller bakaxeln i sidled. Ja. Det har vi kvar. Ja, Och sen är det just tanken ska sitta här. Och Precis. här. där har vi det Och det är hålet. ju modda. Det är och sen släcksystemet då. Har du fått något svar Ja, på men det? jag tror inte jag ska ha det här. Nej, Nej. det är inne i bilen. Ja, det blir bara en inne i bilen där. Den här karossen är mycket tyngre. Bilarna som vi jämför med, alla vikter och allting som jag har fått av amerikanerna, då är det ju... De har ju kolfiber. Det är ultralight karosser. Ja, Vi har ju för 40 kilo mer kaross. ja. Vi kan ju inte jämföra allting. Men de åker privatjet i banan också. Ja. Men vill ju vara smart. Om de säger att det är 20 kilo mer här, Ja, då ska inte vi ha våra släcksystem där. Då ska vi ha det där. precis. Det är lite så jag tänkte. Jag tror att vi sätter det där först. Sen har vi lite här framme också. Ja, den lär vi kapa av här och bygga. Så vi kommer åt ventilkåpor lätt. Ja, och få bort topparna framförallt Ja. också. Det är lite trångt där nu mot Ja. fuel rail och Ja, alltihop. Men det lär vi göra. kapa om det. Och sen ska vi väl börja rita några länsar för zoomis då också. Det bör väl vara dags småningom. Ja, på båda bilarna. Ja, den här Octorgens ja. Ja. Och det blir nog billigt frästa länsar då. Och sen hur vi gör med upphängningen då. Jag vet inte, du har bestämt dig hur vi ska göra. Jag har ju köpt quickpins. Ja, Så de hänger som de brukar göra. precis. Fjäderbelastat. Gör någonting så att den kan slå lite grann. Exakt. Helt stum ska den inte vara. Nej. Vi kan ju inte allt om zoomisar än. Nej, det är lite Nej. nytt det här med kompressor. Men snart så. Ja, Så har vi beställt en ny oljetank här. Som inte har kommit. Moroso. Moroso. 8 tum. Lite mindre. Mm. Men en Peterson oljefilter. Förflyttare. Ja, med pre-oil. En liten inbyggd oljepump, Så vi ja. kan veva upp tryck innan vi startar. Precis. Det ska vara här innanför ramen som man ska ha i reglerna. Ja, ingenting Den på får inte sitta här. Nej. Utan vi måste ha det där. Ja, så lär vi göra någonting billigt här. Till ett spel. Jo. Rita upp en litet Det här- Y-förgrening. Insuget får duga i år. Mm. Sen får vi göra ett billigt sen. Men nu får det... Det hinner vi inte annars. Vi Nej. hinner fan inte. Vi måste åka Det också. får vara som det är. Saknar inte så mycket grejer. Det är bara Nej, arbete. det är bara tid. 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 Ja. Ja. Zoomis byggnation och resten då. Lite plåtar och sista rören och allt det här då. Torrsumsmontering och det kommer i nästa video. Ja. Vi måste ha ett nytt batteri och göra batterifäste. Precis. Sätta fast allt på ramen innan vi kan måla. Blir det vanlig sprutlackerat eller? Ja. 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 Det är någonting som går fort. Annars så kommer vi inte få åka. Nej. Nej. Så är det. Ja, ja. Ja, och jag har lyckats fått lite sponsorer som vi ska presentera sen. Mm. Det är bra. Det gillar vi. Så vi kan hålla på. Precis. Mm. Men det var som vi sa förut att är det någon som vill hoppa på så Vi har våra gamla. våra trogna. Ja. Men inte främmande för nya heller. Nej. Det är bara att höra av er på mail om det är så. Ja. Det kan nog gå åt lite reservdelar. Med det här sen. Ja, Ja. det blir spännande. Ja. Tack för att ni kollade. Tack. Kör vi vidare.